Men när det är too soon, jag vet inte riktigt. Det finns inget too soon, vad fan, sluta grina. Räkmackare, han har ingen jobb. Han jobbar ut som lastbilschaffis, säger han. Jag är ingen hemsk människa egentligen. Kall pizza i kylen. Och att det fanns groggvirket som man kunde dricka dagen efter. Det var det absolut största. 60% of the time it works. Det var ju jämt innan ett jävla julavsnitt. Nu kommer jag ihåg, jag har varit på två olika och gjort sådana. Ja. Första gången jag pissade i en kopp och la den i en jätte. Det var jättetattigt det där, kommer du ihåg det? Ja, det var det. Det var eget gjort. Man såg ju liksom hela den här luckan i kikhål i luckan. Ja, det är glory hole liksom. Ja. Nej, jag vet inte, ni kan använda det här till två olika grejer. Jag kan kisshålet här borta då? Ja. Nej, men det här andra grejen, det var ju så här rena blåsningen. Det var ju så här, det kostar 18 000 kronor. Men jag vill ju kolla med prostatacancer. Nej, men det har du inte, du är för ung. Ja, okej. Okay. 18 000, tack. Sist, men kolla mitt rövhår och se om det är cancer där inne. In med två helst, tre fingrar i röven. Titta i mitt rövhår och kolla om det är cancer. Ja, jag vill ha många. Jag vill att du ska känna så här på där inne. Måste helst så. Ta lite, vet du, den biopsi i rövhåret på mig. Ja, men det känns jag betalar ju ändå pengarna. Nej, men du är för ung, du är för ung. Chef. Men titta här. Ja. Knull mig i rövhåret, säger du. Nej. Knull mig i röv, vad säger du? Kolla på den där bollen, är den svullen? Ja. Är den liten? Är den som en tennisboll? Hur ser det ut? Vet du vad de känner? Att den inte är skrövlig. Det är det de känner. Det är det som är säkert. Hur känns den? Ja. Så det, alltså, det är det enda. Känn inte med fingrarna. Det är inte för så känsligt. Har inte. Känn mållonet. För du har, det är det känsligaste du har i kroppen. Känn mållonet. Egentligen är ju det att du... Egentligen är det lite sant just det här med att... Ja, men... det här med att... Vi betalar ju ändå mycket pengar. Och det ingår ju i typ själva... betalningen. Skatten menar du, eller? Nej, men alltså vi betalar ju typ så här, vad fan var det, typ 4 eller 5 papp var för att få den här jävla check-upen liksom. Ja, men det var... Det var ju rövdyrt. Och det var ju också först och främst för att kolla, men hur ser det ut i rövhålet? Är den skrumplig eller är den len? Ja. Är det en tennisboll eller är det en närta? Jag vill ju veta, hur känns det? Basketboll, NBA-storlek. Ja. Men att de då säger att typ så här, nej men du behöver inte oroa dig. Den är ju så här... Och man bara går, måste säga dum svensk. Okej, vad skönt. Jag får vänta till jag är 50. Kommer hem och ramlar. Men det är inte lätt långt kvar. Det är inte jättelångt kvar tills vi är 50 år. Jag menar typ såhär, vadå? Om det diffar på 10 år, det är väl inte helt såhär orimligt. Nej, men det här, en tumör växer snabbare än 10 år. Men när jag var och kollade min finger sist, kom ihåg det mycket väl. Då sa de, det där behöver inte oroa. Kom tillbaka efter 40. Ja. Det ser ut som en sån här, bandyboll, den här orangea bandybollen. Ja. Så står det ser ut. Din kula då i rövhålet. Vad kul är det att höra det? Ja, men det är det jag menar. Ja, den är lite skrövlig och gummi. Det ser ut som en maskboll. Äcklig är den. Det ser ut som att bollen har fått typ såna där som kärringar får på benen. Åderboxboller. Åderboxboll. Så ser ditt rövhålet ut. Inte rövhålet, ja. Nej, men den bollen har det i stjärten. Prostatan. Håll oss i de vetenskapliga termerna, Johan. Prostatan ser ut som en skrövlig bandyboll. Fan. Tror du? 100% läkare. Ja. De kollar på sig själva. De tar upp benen och kör in fingret i rövhålet och känner själva. Va? Ja, hur långt in sitter den här bollen? Det är, nu får vi ju kolla här. Kan du gå? Hey, go that shit. Pull that shit up, Matti. Men det är ju ett finger i alla fall. Alltså, så det är inte... Det var det kändes som att jag kände knogarna. Mm. Var det varmt? Var det varmt, Matti, som fördes in i röven på dig? För då var det inte ett finger. Det kan ta dem för upp en gång. När jag kom hem så fes jag vitt. Jag vet inte. Rann ut göjser jag hörde på det efteråt. Eller snoppen. Nej, men det var just det. Var det som hände för dig, va? Det rann ut sperma. Det rann ut vätska och penis. Det rann ut sperma för dig när du kollade. Det var bara prick. Nu ska vi se här. Oj, jävlar. Stod du upp sådär? Nej, jag låg på sidan med ben upp. Han stod inte som att han pekade IT phone home. Det var inte riktigt det han gjorde. Ställ upp en gång. Vi ska se hur... Du stod upp sådär. Snälla. Ja. Du stod upp så. Och jävlar. Och så... Ja, det är här ingen. Typ där. Här. Nej, gör rätt, Johan. Ja, men sådär lite kör han inte in. Jag kände ju den här delen. Den låg ända in. Han kanske var här och kände då. Han kanske kände på... Men jag fattar helt fel. Alltså jag tänker mig typ... Jag fattar det som att typ en... prostatan, alltså det är som en boll. Jag ser den som en sån bandyboll. Aha, okej. Okay. Som en bandyboll. Men det här är ju någon typ något... jag vet inte vad det där de är. Man äter på jul. Ja, kastan. Nej, ja, men knäcker. Ja. Varnöt. Varnöt, ja. Ja.
Det är valnöt. Men den här personen måste, den här personen lutar sig fram jättemycket, ser jag nu, kommer på. Ja. Ligger han ner, tror du? Ja, men det måste han göra, för här pungkulorna är inne i låret. Det här står ju en person upp. Så där ser inte min penis ut. Den ligger ju inte mellan benen och pungkulorna. Vet du, min penis inte ser ut. Det ser inte ut så det här. Det går typ så här. Alltså det är som en typ, om jag hade varit jag där, ja, så hade det varit liksom typ allting hade varit mashat och så hade det varit liksom framför benen liksom. Bara rätt ut så här. Ja. Två pungkulor och en penis. Så här har det sett ut. Ja, men alltså jag, min kuk, alltså du har inte bra, du har inte en bra kuk när någon kör in fingrar och hör du på en läkare kör in fingrar och du har inte bra. Nej. Och så här. Yeah! Ja, nej, det har du. Det här har du runkat upp. Ja, där det där har du ju tok runkat upp. men jag hade ingen aning. Du, kan du ta kan du googla prostata? Jag vill se den hur den är i, på riktigt. Ja. För man tar väl bort prostatan, va? Ifall man man kollar, Matti är där igen för 50 gånger i år och kollar 50:e eller 50:e. och kollar prostatan. Och så ser de, men nu är det skrövligt här, Matti. Nej. Jag ser ut som en, du vet, då säger de det. Det där kan säga. För att du ska förstå vad vi menar, då tar de fram en inne. Så här. Ja, du kanske undrar varför jag har det här. Det ser ut så här. Här har du. Han ser ju så här, exakt så här. Så här. Nej, han tar fram. Först har vi en bandyklubba. Jag kanske undrar hur den ser ut. Ja, exakt så ser det ut. Varför tar du fram en läkaren, varför tar du fram en bandyklubba för? Ja. Jag ser bara visar hur det ser ut. Men jag vill se hur den faktiskt ser ut. Alltså, kan man ta fram en bild på en prostata bara? Men, vet du, jag tror att den ser jätteäcklig ut, ja. Prostatan. Varför får det måste finnas en bild på skiten. What the actual fuck? Prostata. Konstigt ord till att börja med, eller? Prostata. Ja. Det här är ju nästan som en bandyboll om man tänker att den blir så skrövlig. Ja. För den ser delad ut, eller typ som att den är typ såhär, i två olika delar. Att den, liksom att den har en hjärna och en bark. Det ser ut som en hjärna. Kolla den där. Det där ser ut som en hjärna. Lillhjärnan. Ja. Vad är det där? Vad är det där i mitten? Vad är det där i mitten? Där. Nej, där i mitten. Där. Det är ju urin, va? Är det urinblåsan? Ja. Nej. Och här är prostatan. Nej. Jo. Men då fattar man ju typ så här, om du trycker på den där. Urinblåsan. Ja. Urinrör. Det här trycker ju fram liksom. Det är det här vi trycker på när vi trycker ut det sista kisset. Det är det här vi trycker. Ja, det är det ju. För fan. Mm. Då drar man ju upp det precis mellan anus och där. Mm. Då trycker man upp så. Då squeezar man ut det lilla sista som ligger emellan urinröret där. Vet du vad det är? För det här jobbet den här gör är ju för att pressa ut saker. Och när du trycker extra, då gör du jobbet åt prostatan, så då har du en klen prostata. Aha. Och jag har gjort det i 10 år, så jag har haft en klen prostata i 10 år. Men nu, vad är det där bakom då? Lillhjärnan där? Vad är det för någonting? Den här? Mm. Är det sädesledan eller? Sädesledan. Är det där? Nej, spermierna är det inte i... Spermierna är i balls, ja. In the bowels, ja. Vart är pungen? Varför har den här personen ingen pung för? Hallå? Jag fattar inte heller riktigt. Kukan, det ska jag gudarna veta. Men... den slutar. alltså bilden tog inte, vi har inte tillräckligt med tecknartid, sa de. Jävlar. Sädesledare, ja. Sädesledare. Men det här måste ju gå till pungen då. Den här sädesledaren. Vad är det för slang? Vad är det för grej vi har att göra med? Alltså, det är väldigt osäkert, gud, känns det som. Ja, det känns väldigt skört. Och det kan inte bara vara direkt från pungen istället för att ha en massa trådar och skit som kan, du vet, snurra på dem där så det bara blir helt strypt. Ja. Men vad är det liksom för typ så här, massa små, alltså den här bubblorna? Ja, vad är det, bubblorna? Från, bubbling, det är svällkroppar. Vad heter det? Svällkroppar. Det är de här som är, man har ingen... Svällkroppar. Ja, det är de som blir hårda när du får stånd. Om man blir hårt i anus också då. Jag ser ju hur det går upp i en ryggrad. Men här måste vara muskler. Ja, men bakom prostatan där. Lillhjärnan. Där, ja. Vad har vi jobbat med där? En ryggrad. Va? En ryggrad. En ryggrad. Den börjar är det. Nej, men är det inte på riktigt ryggrad? Nej, det är inte. Är den framför? Vänta. Är det ryggrad framför eller bakom rövhålet? Bakom, va? Den är på det här sidan. Den måste vara mellan, va? Eller? Mellan. Ovanför rövhålet. Är den, ja. Ja, rövhålet är ju bakom svanskotan. Om du tänker på. Eller har du tvärtom? Ja. Men du kan ha tvärtom också. Jag sket så mycket så bröt svanskotan en gång. Nej, men här måste ju svanskotan sluta. Ja, det tror jag nog. Ja, inte så långt ner, va? Tror inte jag. Nej. Jo, det är långt ner, ja, det är alltså. Inte långt ifrån. det är inte långt ifrån. Svanskotan kan lukta bajs ibland.
Stoppa in fingret och så känner du, och kan du känna på insidan? Nej, men alltså i rövvårdet, och så kan du känna fanskotan då? Jag får inte ut handen, Johan. Jag måste stoppa in den längre. Ja, nej. Ah. Vad är det här för något, Johan? Men när det är too soon, jag vet inte riktigt. Det finns inget too soon, vad fan, sluta grina. Räkmackaren, han har ingen jobb. Han jobbar ju inte som lastbilschaffis, säger han. Det är ingen hem.